Jörgen Schneider. Tänkte göra en videoblogg. Yes, så kom nyss från gymmet. Åt lite grann. Två mackor. Och yes, jag ska snart tvätta. Sen åka till Gudsunda centrum och handla lite. Just nu. Lyssna på Rihanna. Yes. Så ja, dricker kaffe just nu. Jag ska kolla på YouTube snart. Så här är mina högtalare som tjuter hela tiden. Fucking jävla högtalare. Vad är det för fel på dem? Högtalare. Fan. Yes. Har lagat lite mat, köttfärs. Köttfärssås med spaghetti och lite morot. Så här ser det ut. Så nu är det bara att stoppa i mig lite mat och kolla på film. Lite YouTube. Yes. Så här blev det efter när maten blev klar. Stökigt. Som fan. Lite morot. Stökigt som fan. Och kolla här. Usch. Vad det ser ut. Jajamän. Då är det dags att avsluta här. Tänkte avsluta lite här. Med moroten. Lite kaffe. Som håller på att kokas. Yes, har precis diskat. Nu ska jag kolla på film. Diskat här lite grann. Yes, ska kolla på film här. Någon film blir det säkert. En bra film. Yes, så hoppas att ni mår bra. Så ses vi någon annan gång. Må bäst.